Innan vi börjar gudstjänsten så kommer lite information. Efter gudstjänsten så är alla välkomna till kyrkkaffe i Mariasalen till höger då du kommer ut. Efter kyrkkaffet kommer det vara församlingsmöte. För dig som vill veta vad det handlar om och sätta dig in i det så finns det handlingar på receptionsdisken som du kan ta. Så församlingsmöte efter kyrkkaffet. Nästa söndag är det gudstjänst igen. Vi gästas bland annat av prästen Emma Audas som ska predika. Och Emma Audas och teologen Patrik Hagman kommer och gästar oss under en hel dag. Så den som vill kan inte bara gå på gudstjänst utan vara med på något som kallas retreatsöndag som startar 9:30 i kyrkan. Och det är en sorts blandning av föredrag, reflektioner och bön. Ett tillfälle att hinna ikapp sig själv. Och temat för den här retreatsöndagen är ett liv värt att leva. Vi ställer de där stora frågorna. Hur blir en människa den hon är? Vad gör vi när vi människor säger att vi söker oss själva? Och hur ska vi leva för att hålla meningslösheten på avstånd? Kan kyrkan bli den arena där alla de här frågorna kanske inte alltid får sina svar men hittar sin hemmaplan? Så Patrik Hagman som är teolog, docent i politisk teologi och författare. Han har skrivit böcker som Sorgens gåva är en vidgad blick och Söndagsskola för vuxna. Och han skriver med jämna mellanrum som opinionsbildare i Dagens Nyheter. Emma Audas, som sagt, präst, doktor i systematisk teologi, kommer. Hon skriver regelbundet i tidningen Dagen. Och sen har vi också musik under hela dagen. Karin Åkesson som är välkänd här och på många platser. Sångerska, musiker, körledare, projektledare. Man anmäler sig till den här dagen och sopplunch ingår och så. Och det börjar bli fullt men det är väl en 10 platser kvar. Så vill du anmäla dig och vara med så gör du det på Betlehemkyrkans hemsida. Nästa söndag alltså 9:30-15 retreatsöndag. Nu inleder vi vår gudstjänst och vi sjunger församlingssång 198 och vi som har möjlighet vi står upp. Thank you.
Välkommen hit till Betlehemskyrkan den här lite regniga söndagen, i alla fall om man befinner sig i Göteborg. Också ett varmt välkommen till dig eller ni som är med oss digitalt. Vi fick precis höra musik från Gunnel Eggelind. Vi kommer få höra mer från henne, men också från ett härligt band här under ledning av Amanda Sjöstedt och Rebecca Tott. Söndagsskoj leds idag av Majvor Evemyr, och det är den andra söndagen i påsketiden. Och temat är påskens vittnen, och det kommer Robert Eriksson senare att predika för oss om. Tekniken sköts idag av Lars Tenfeldt och Alfred Jarl, och jag som ska leda gudstjänsten heter Matilda Hellgren. Välkomna hit. Du och jag, vi är alltid mottagare av Guds kärlek och nåd varje dag då vi vaknar. Och vi ber en bön i inledningen av varje gudstjänst som bekänner detta. Att Gud är med oss och Gud möter oss. Så vi ber tillsammans överlåtelsebönen. Det finns i agendan och kommer upp här på väggen. Låt oss be. Vi kommer till dig med all världens brustenhet och oss själva som en del av den. Omslut oss med din nåd. Guds nåd omsluter dig. Du är förlåten. Förlåt andra liksom dig själv. Du är försonad. Låt försona dig med andra. I Jesu namn. Amen. Jag läser Saltartexten, och det är från Saltaren 145, vers 1-7. Och där står det så här. En lovsång av David. Jag sjunger om din storhet, Gud, min konung. Nu och för evigt prisar jag ditt namn. Dag efter dag vill jag prisa dig. Nu och för evigt sjunga ditt lov. Stor är Herren, högt är han prisad. Ingen kan fatta hans storhet. Släkte efter släkte ska hylla dina verk och vittna om dina väldiga gärningar. Det ska tala om din härlighet, ditt höga majestät, och det under som du gör vill jag besjunga. De ska prisa din fruktansvärda makt, och din storhet vill jag förkunna. De ska ropa ut din stora godhet och jubla över din trofasthet. Thank you.
Ska vi tända barnens ljus, och det är Kerstin som hjälper mig idag. Det här ljuset får påminna er här uppe att vi har en gudstjänst en trappa ner. Och så är vi extra med i era böner under gudstjänsten. Och de sjöng om tala till min själ. Såg ni hur ljuset kom in? Ah, Matilda, nu regnar det inte längre. Nej, solen skiner. Idag på söndagsskolan, söndagsskoj heter det här, då ska vi prata lite om den här känslan man kan ha när man har fått veta något jättebra, ni vet. Och det är sån glädje så det bara bubblar igen. Och hur gör man då? Man vill berätta det liksom för alla kompisar. Det ska vi prata om där nere. Sigge, vad bra. Är det någon mer som vill vara med och sjunga här framme? Så får ni jättegärna göra det under våran sång. Och ni andra ställer upp och hjälper oss alla. Nu ska vi samla in en kollekt till Betlehemkyrkans verksamhet. Och det fina är att vi varje söndag får ta en del av det vi har och liksom sätta in det i något större, något mer bestående än våra enskilda liv. Tillsammans så skapar vi mening och hopp för unga, för äldre här på Vasagatan, men också i Lövgärdet och Hammarkullen. Där många barn får en meningsfull fritid. Och idag tänker jag särskilt på scouterna som växer så det knakar i Hammarkullen och i Lövgärdet. Många barn finns där och det blir också allt fler ledare. Det är vi tacksamma för. Det vi gör här bygger i stor del på ideell kraft och att människor är med och bidrar med sin tid, med sin talang och med sina tillgångar. Så det får vi vara med och göra nu. Tack på förhand för vad du är med och bidrar till. Och medan vi samlar in pengar, och det gör vi genom att swisha, på baksidan av agendan finns ett swishnummer och det kommer också upp här på väggen. För dig som följer gudstjänsten hemifrån på skärmen. Så vill du ge på annat sätt, genom kontanter till exempel. Det finns ju fortfarande och används, har jag förstått.
Och det borde vi ha mer av, men det är en helt annan fråga som vi inte ska ta här i gudstjänsten. Vi ger i alla fall möjlighet för dig som vill ge kontanter att göra det på väg ut här. Det finns kollektboxar vid utgångarna där du kan ge en gåva på det sättet. Så tack för din gåva, så sjunger vi nu psalm 40 tillsammans. Riktigt aprilväder verkar det vara. Men det är härligt, hoppas att solen håller i sig. Jag läser från första Korinterbrevet, kapitel 15, vers 1-11. Bröder, jag vill påminna er om evangeliet som jag förkunnade, som ni också tog emot, på vars grund ni står och genom vilket ni blir räddade. Jag vill påminna er om orden i min förkunnelse, den håller ni väl fast vid, annars var det bortkastat att ni kom till tro. Bland det första jag förde vidare till er var detta som jag själv hade tagit emot. Att Kristus dog för våra synder i enlighet med skrifterna. Att han blev begravd, att han uppstod på tredje dagen i enlighet med skrifterna. Och att han visade sig för Kefas och sedan för de 12. Därefter visade han sig för mer än 500 bröder vid ett och samma tillfälle. De flesta är ännu i livet, men några har avlidit. Därefter visade han sig för Jakob och sedan för alla apostlarna. Och allra sist visade han sig också för mig, detta ofullgångna foster. Jag är ju den allra minsta av apostlarna, inte värdig att kallas apostel, eftersom jag har förföljt Guds församling. Men genom Guds nåd är jag vad jag är,
och hans nåd mot mig har inte varit förspilld. Jag har arbetat mer än någon av dem, fast inte jag själv, utan Guds nåd som har varit med mig. Jag eller dem, så är det vi förkunnar, och så är det ni har lärt er att tro. Så kom du då till sist, du var en främling, en mytgestalt som jag hört talas om. Så många hade målat dina bilder, men det var bortom bilderna du kom. Vi trodde du var användbar till salu. Vi skrev ditt namn på våra stridsbaner. Vi byggde katedraler högt mot himlen, men du gick hela tiden längre ner.
Dagens evangelietext är hämtad från Johannes evangeliet. Där läser vi från kapitel 21, vers 1-14. Sedan visade sig Jesus igen för lärjungarna vid Tiberias sjön. Det gick till så. Simon Petrus och Thomas, som kallades tvillingen, Nathanael från Kana i Galileen, Zebedaios söner och två andra lärjungar var tillsammans. Simon Petrus sa till de andra: jag ger mig ut och fiskar. Och de sa: vi följer med dig. De gick ut och steg i båten. Men den natten fick de ingenting. När morgonen kom stod Jesus på stranden, men lärjungarna förstod inte att det var han. Och Jesus frågade: mina barn, har ni ingen fisk? De svarade nej, och han sa: kasta ut nätet på högra sidan om båten, så får ni. De kastade ut nätet, och nu orkade de inte dra in det för all fisken. Den lärjunge som Jesus älskade sa då till Petrus: det är Herren. När Simon Petrus hörde att det var Herren knöt han om sig ytterplagget, för han var inte klädd, och hoppade i vattnet. De andra lärjungarna kom efter i båten med fångsten på släp. De hade inte långt till land, bara ett hundratal meter. Och då de steg i land fick de se en glödhög och fisk som låg på den, och bröd. Jesus sa det till dem: hämta några av fiskarna som ni just fick. Simon Petrus gick upp på stranden och drog i land nätet, som var fullt av stora fiskar, 153 stycken. Och fast det var så många så gick nätet inte sönder. Jesus sa till lärjungarna: kom och ät. Ingen av dem vågade fråga honom vem han var. De förstod att det var Herren. Jesus gick fram och tog brödet och gav dem, och likaså fisken. Detta var tredje gången som Jesus visade sig för sina lärjungar sedan han uppstått från de döda. Jag läste en krönika i Dagens Nyheter för ett tag sedan. En journalist, Kiki Möller heter hon. Och hon hade ett tema i den här krönikan. Och det var ett antal krönikor. Och det övergripande temat var: går det att slösa bort sitt liv? Och starten för att hon ens ville börja skriva den här artikelserien var då hon mötte sin gode vän, och de inledde ett samtal om hur livet förändras när ens föräldrar blir äldre. Och så berättar vännen om sin mors sista ord. Ord som sen ska förfölja den här journalisten under lång tid framöver. Och vännens mammas sista ord var så här: slösa inte bort ditt liv. Jag är snopen över hur fort det gick. Det var de sista orden hon sa till sitt barn. Så fick journalisten Kiki Möller höra det här, och det väckte en mängd tankar. Hon kunde inte riktigt släppa de här orden. De snurrar nu runt i huvudet på henne. I de mest vardagliga sammanhang, när hon beställer kläder från nätet, när hon står och diskar, så återkommer den här meningen, och så tänker hon: är det nu jag slösar bort mitt liv? Är det nu det händer? Och den här journalisten, hon är i medelåldern någonting, men det är inte främst framtiden då som oroar henne. Det som skrämmer henne mest är att dåtiden är just dåtid. Att den är borta. Så texten som vi läser i Dagens Nyheter ger en antydan till en sorts riktning, att det finns ett hopp, men frågan lämnas ändå olöst kring det här med livets slöseri. Det är som att den här artikelserien egentligen säger att ja, vi kanske måste lära oss att leva med att vi slösar bort stora delar av våra liv genom felaktiga beslut och genom oaktsamhet. Vi lever i påsktiden nu. Och påskdramat i Bibeln skulle man kunna säga är en sorts protest mot en logik som ser felaktiga beslut och det vi uppfattar som misslyckanden som ett slöseri.
Tänk er vad som har hänt nu i veckan före. Jesus gråter i Getsemane trädgård. Jesus blir förrådd. Jesu hjärta brister när hans närmaste överger honom. Och Petrus, dagens huvudperson i evangelietexten, han är en av dem som sviker och överger Jesus. Jesus blir dömd till döden som en brottsling. Och allt detta ska väl inte behöva drabba en gudagestalt. Påskberättelsen ger oss alltså ett mer befriande perspektiv än artiklarna i Dagens Nyheter som säger att vi måste lära oss att leva med att vi slösar bort stora delar av livet. Påskberättelsen om Jesus visar oss Gud som inte främst finns i det höga utan i det låga. Att Gud finns i förlusten, i smärtan, i lidandet. Och att det till och med är där, på de platserna, som Gud kan verka och göra saker i en människas liv. Och påskberättelsen var och är därför en helt osannolik berättelse. Ingen del av Jesu liv är förgäves. Inte ens döden. Gud tar det brustna och skapar något nytt av det. Och kan vi ta vara på påskberättelsen och tillämpa den på våra liv och tänka att det kan vara så också för oss? Kan det vara så att det finns till och med något heligt i kampen, i gråten, i tvivlet, i smärtan? Alltså allt det som Jesus upplever under det vi kallar stilla veckan. Kan det vara så att det finns något heligt i alla de erfarenheterna? Nämligen kort sagt i vår mänsklighet. För det är detta som många gånger är att vara människa. Så idag vill jag helt enkelt uppmuntra mig själv och kanske dig att titta en gång till på din livssituation. Tänk om du inte skulle döma ut din nuvarande livssituation så snabbt. Tänk om det finns en gömd skatt i det som du erfar nu, att det pågår något under ytan alltså. Tänk om det till och med finns något heligt i det där som vi kanske vill avskriva som tidsödande, som oviktigt. Och nu är det ju givetvis så att vi människor bär ansvar för våra val och handlingar. Men i Bibelns berättelser tycker jag mig kunna utläsa att vi kan våga titta närmare på vår livssituation och kanske våga tro att misslyckanden och omvägar ingår i de mänskliga villkoren. För det ser vi i Bibeln. Vi ser att Gud vet att människan kommer att gå vilse och så leder Gud henne in på nya oväntade vägar gång på gång. Gud verkar använda allt i en människas liv som ingrediens i den här stora berättelsen om hopp och om räddning. Och detta gäller särskilt lärjungen Petrus som vi läser om i dagens evangelietext. Och jag fastnar egentligen allra mest vid ett ord i dagens text och det är ordet koleld. För det är faktiskt så att lärjungen Petrus har två livsavgörande samtal när han värmer sig vid en koleld. Samtalen äger rum med bara några dagars mellanrum, men för Petrus måste det ha känts som flera år. Och Petrus livsväg är kantad av felaktiga val och beslut och vad han uppfattar som misslyckanden. Men i början av sin vandring med Jesus så har Petrus en självbild som modig och stark. När en folkhop som är utsänd av överste prästerna till exempel ska arrestera Jesus så hugger Petrus av örat på en i hopen med ett svärd. Modet och styrkan hos Petrus var något av en chimär.
För Jesus förs till översteprästen Hannas. Petrus följer efter på avstånd. Och så kommer han in där på översteprästens gård. Och han står och värmer sig då. Första gången som vi läste om förra veckan, i stilla veckan. Vid en koleld där värmer han sig tillsammans med tjänarna och vakterna. Och Petrus står där i eldskenet och så blir han igenkänd som en av dem där som följer Jesus. Och då sker det första livsavgörande samtalet för Petrus. För under den långa natten vid kolelden så förnekar han sin vänskap med Jesus vid tre tillfällen. Och så blir Jesus dömd för hädelse och civilt förräderi. Han menar sig vara Guds son och någon sorts kung. Jesus blir utlämnad till romarna, avrättad genom korsfästelse. Och Petrus liv som lärjunge är över. Sveket är uppenbart. Men så går det några dagar. Petrus och hans vänner, de är nu i Galileen för att fiska. Och kanske är det ett uttryck för att Petrus inte ser sig som värdig längre att vara den där människofiskaren som Jesus utsåg honom att vara. Nu har han gått tillbaka till sitt gamla yrke. Och de har fiskat hela natten utan att ha fått någonting. Och nu är det morgon igen och Jesus står där på stranden och ropar till dem att kasta ut näten på båtens högra sida för att få en stor fångst. Och lärjungarna förstår förstås inte att det är Jesus som ger instruktionerna. Men de gör just som den där personen säger. Och så får de en stor mängd fisk. Då förstår Petrus vem det är som har ropat till dem. Och han, läser vi, hoppar genast i vattnet för att möta Jesus. Och de andra kommer strax efter i båten. Jesus har gjort upp en eld. En koleld. Och Petrus blir med all säkerhet påmind om den där långa natten när han förnekade sin vänskap med Jesus vid kolelden på överste prästens gård. Och så har Jesus förberett bröd där vid elden. Och när de ätit färdigt så börjar Jesus samtala med Petrus. Och det är nu det andra livsavgörande samtalet sker. Samtalet som ska leda Petrus vidare på en fortsatt väg genom livet. Bortom svek, bortom sorg, bortom misslyckanden. Vi läser att Petrus får ett förnyat uppdrag av Jesus. Och Petrus med vänner, de ror i land och så följer de Jesus vidare. Och uppmaningen från denna stund ska du fånga människor som Petrus fick i början av sin vandring. Det blir också Petrus fortsatta livsväg. Men, märk väl, sveket, sorgerna, hör till berättelsen här. Gud verkar använda också de erfarenheterna. Ja, kanske det viktiga är vad vi gör av misstagen i livet, om de på något sätt kan leda oss vidare. Det är nog våra irrfärder som kan lära oss något och också föda en allt starkare längtan att gå vidare på livets väg i gemenskap med Gud. Men vi kan inte gå vidare riktigt än. Vad händer när ditt och mitt liv, likt Petrus, känns som att det är över? Någon kanske känner, jag trodde jag skulle i den riktningen, men så blev jag sjuk eller något hände och nu är jag på väg hit istället. Eller, jag drömde så om att uppnå det här, men ingenting av det hände. Ja, vi måste alla göra olika livsval. Det är det som är så svårt i början av livet, att vi utan någon erfarenhet alls måste göra olika livsval. Och ibland visade sig att det som vi trodde var bra val fick väldigt negativa konsekvenser och vi kan känna sorg över detta. Men berättelsen om Petrus idag kan ändå ge en aning om att vad som än händer oss i livet så kan Gud på något förunderligt sätt använda det.
Det kan vara när vi tror att livet är över och förbi som Gud verkar som mest. Ingen annan kan säga till oss att det är så. Men kanske kan vi själva göra den erfarenheten. Genom livet så ställer vi människor ofta tre frågor i livets olika skeden. Som unga frågar vi ofta, vad kan jag? Våra prestationer och hur andra ser på oss är ofta viktigt. Mitt i livet så kan vår fråga vara, vad vill jag? Vad vill jag med mitt liv? Vad ska allt ta vägen? Men som något äldre skulle vår fråga kunna vara, och så ser det ut i Petrus liv här, vad ska jag? Alltså, vad är den stora uppgiften i livet? Vi kan släppa blicken så mycket på oss själva och fokusera på att det finns saker att göra till välsignelse för andra människor. Nog är det just vad Petrus får uppleva efter det andra mötet med Jesus vid kolelden. Han förstår plötsligt riktningen i livet. Han får en klarhet. Han ser, jag har fortfarande en uppgift just där i livet där jag står. Och framförallt får han höra att han är älskad. Så vad har vi sagt idag? Jo, vi har sagt att Gud kan använda allt. Även våra misstag och felsteg. Och en berättelse som har berört mig får avslutningsvis illustrera detta. Och det är en berättelse om en pianist, en jazzpianist. Vissa av er kanske känner till honom. Herbie Hancock spelade med jazzlegendaren Miles Davis. Och berättelsen ägde rum på en konsert i Tyskland 1963. Och det var på en spelning då allt stämde. Energinivån var hög, musikerna innovativa. Men under kompositionen So What, när Miles spelade ett av sina fantastiska trumpetsolon, så råkade pianisten Herbie Hancock spela fel ackord. Och han gjorde verkligen en rejäl miss. Och pianisten fick ju panik och tog sig för pannan. Men det fanns ingen utväg. Pianoackordet var tvunget att klinga ut. Men Miles Davis gjorde bara en paus i solot. Och så valde han att spela några toner som fick Herbie Hancocks märkliga pianoackord att låta helt rätt. Och Herbie kunde knappt tro det. Miles Davis förvandlade ett uppenbart missljud till något vackert. Och hur kunde han göra det? Jo, genom att välja exakt rätt toner med precis rätt timing. Och pianisten Herbie blev ställd och han kunde inte röra pianot på några takter. Men efter konserten så förstod han vad som hade hänt. Nämligen att Miles Davis hade valt att inte uppfatta ackordet som ett misstag. Miles själv sa så här: "When you hit the wrong note, it's the next note that you play that determines whether it's good or bad." Alltså när du slår an ett felaktigt ackord så är det nästa ton som du spelar eller nästa ackord som du spelar som avgör om det är bra eller dåligt. Och det här säger oss något om musikskapande. Det kan vi behöva lära oss någonting om idag. Men det säger kanske framförallt någonting om livet och om dagens tema. För jag vill tänka mig Gud som musikern som tror det bästa om oss. Som självklart observerar och ser det som går snett och som ser allvaret med det och som skänker oss förlåtelse. Men jag tänker mig Gud som musikern som är helt upptagen med att finna nya möjligheter och nya vägar som vi människor kan vandra även när vi känner oss helt vilse. Gud som Miles Davis som till och med skapar något väljudande av våra tillkortakommanden. Och vi människor måste ju göra olika livsval som sagt. Ibland gör vi val som vi vet är dåliga för oss till och med, men vi väljer det ändå. Trots att det skadar andra människor och oss själva. Och så får vi leva med konsekvenserna, så är det.
Och vi kan känna skuld och vi kan känna ånger. Och kanske behöver vi ta emot förlåtelse från Gud, från andra människor, från oss själva. Livet är alltid på allvar. Men vi behöver aldrig tro att något har varit meningslöst eller förgäves. Det visar oss dagens evangelietext. Att vad som än händer oss i livet kan Gud på något märkligt sätt använda det. Och Gud inte bara förlåter alla våra upplevda och kanske reella felsteg och dåliga val. Gud kan omforma en människas livsval till en källa av hopp och glädje. Så stor är Guds kärlek och omsorg om varje människa. Och det är påskens budskap. Låt oss be. Tack Gud att ingen människa är utanför din kärlek. Och att du visar oss genom Jesus vem Gud är. Att det alltid finns hopp och förlåtelse bakom nästa hörn. Tack Gud att du alltid är redo att möta oss just där vi befinner oss. Och du vill hjälpa oss att ta några steg vidare när vi upplever att livet känns mörkt och ibland att saker och ting kan kännas hopplösa. Så kan du komma med nytt liv, med nytt ljus och med nytt hopp. Tack att vi får leva i påsktiden och ta emot det budskapet tillsammans. Amen. Nu får vi ta en stund i stillhet. För dig som vill går det bra att tända ett ljus för något som du bär på eller som en bön för en annan människas liv eller omständighet. Kan du tända ett ljus? Och du kan göra det här framme. Vid böneplatsen finns det flera ljusbärare. Och längst bak i kyrkan vid entrédörrarna. Vår pastor Henrik Wernvik är förebedjare idag. Så vill du ta emot förbön så finns Henrik vid ikonen vid böneplatsen på min vänstra sida. Och vi kommer sjunga några sånger. Kanske någon av dem nya för dig. Då får du stämma in då du har lärt dig dem. Det går också bra att sitta alldeles stilla i dina tankar och reflektioner. Men vi får röra oss fritt i rummet. Välkommen. Trygghetens hus, där död inte finns. Det lämnade du för en plats som den här. Du vågade allt, höll inget tillbaks för en rasande värld. Falskhet och svek, likgiltighet, mörker och lögn, det axlade du. Du trampade ner allt som är fel och världen blir hel. Tack för allt du gjort. Tack för allt du gjort.
Du är densamme. Du är densamme. Igår och idag. Du är densamme. Du är densamme. Du är densamme. Igår och idag. Dig vill vi ära. Dig vill vi ära. Dig vill vi ära. Med allt vad vi har. Dig vill vi ära. Dig vill vi ära. Dig vill vi ära. Med allt vad vi har. Du som tröstar och befriar. Du som helar genom dina sår. Du är löftet. Du som ja, kära Jesus, vi ber för alla ljus som är tända här inne, Gud. Vi ber för alla tankar, känslor, upplevelser som de får symbolisera, Jesus. Vi ber att du ska komma med vad som än behövs, vad som än frågas efter eller vad som tackas för, att du ska möta det, Jesus. Och möta alla personer som har tänt de här ljusen också. Herre, som ber vi också för Betlehemskyrkan, för Mariakyrkan och för Rosa huset. Be för all verksamhet som sker här och alla människor som får komma hit varje vecka och känna olika typer av gemenskaper, Jesus. Och jag tackar Gud för scoutverksamheten i Mariakyrkan och Rosa huset, att den har fått växa så mycket och att det har fått komma till ännu fler barn och ledare, Jesus. Tack Gud att vi får möta dig i gudstjänsten, hämta hopp och kraft. Gud, vi ber att du hjälper oss att avstå från sånt som belamrar, som tynger ner våra liv, våra sinnen, det som är onödigt och inte främjar livet. Stärk de av oss som har slösat med jordens resurser så att vi kan se ärligt på våra liv, ångra oss och byta riktning. Hjälp oss att rikta vår uppmärksamhet i kärlek och vördnad mot vår skapelse. Och mot dig, du som har gett oss den här jorden. Vi ber för våra systerkyrkor runt om i världen. I Ekumeniakyrkans mission och Betlehemskyrkans egna satsningar i Indien, Palestina, Kongo och Rumänien. Vi ber om fred. Vi läser om alla oroshärdar. Tack Gud att vi får be och bekänna att Jesus Kristus är vår fred och att du Gud genom den heliga anden skapar en ny gemenskap på jorden. Led oss alla från död till liv, från lögn till sanning, från vanmakt till hopp, från rädsla till tillit, från hat till kärlek, från krig till fred. Låt fred fylla våra hjärtan, vår värld, vårt universum. Amen. Så ber vi som Jesus lärde oss att be. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver.
Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Så får du ta emot Guds välsignelse. Vi som har möjlighet, vi står upp. Herren välsigna dig och beskydda dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visa dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid och fred. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Ja, nu går gudstjänsten mot sitt slut här inne, men den fortsätter ute på kyrkefikat, och vill man haka på det, och det är alla välkomna, så är det bara att gå ut och sen snett till höger. Vi ska avsluta med att sjunga församlingssång 155, så varmt välkomna på kyrkfika efteråt. Thank you.